Et c'est-à-dire que vous ne pouvez plus transmettre certaines choses. Och man kan inte överföra vissa saker. Et ça peut finir que vous pouvez penser que vous ne servez plus à rien. Och då kan man... Même, j'aurais été déstabilisé. Jag skulle ha blivit väldigt destabiliserad. Parce qu'il faut effectivement mettre tout un processus nouveau et très rapidement en place. Man måste väldigt snabbt ta till sig ett helt nytt synsätt. Effectivement, je parle d'un point de vue français. Och jag talar ju nu någon form av fördomar. Parce que les préjugés sont nécessaires pour penser rapidement. För att fördomar kan behövas när man ska tänka snabbt. Mais lorsque vous réfléchissez trop rapidement, Men om man tänker för snabbt vous avez tendance à reproduire des schémas de domination. så kan det bli så att man helt enkelt upprepar till exempel scheman med någon som dominerar. Et je pense que nous qui sommes adultes, Och jag tror att vi som är vuxna, qui sommes parents, som är föräldrar, qui sommes éducateurs, som utbildar, nous devons faire très attention à nos propres préjugés. vi måste vara otroligt uppmärksamma på våra egna fördomar. Parce que déjà les enfants subissent des préjugés. För barnen, de utsätts ju för fördomar. Et parfois, sans le vouloir, nous pouvons conforter ces préjugés. Och ibland, omedvetet, så kan vi faktiskt stödja de här fördomarna. Et les schémas de domination qui sont dans ces préjugés Och de här mönstren av dominans som ryms inom de här fördomarna, sont extrêmement dangereuses de är väldigt farliga. parce que ça touche quelque chose d'essentiel, För att de kommer åt någonting mycket viktigt. l'estime de soi. Självkänslan. Et chaque enfant a besoin de développer une bonne estime Och alla barn måste utveckla en god de självkänsla. soi-même pour donner le meilleur de soi-même. För att man ska kunna ge sitt bästa. Et donc il est fondamental qu'effectivement nous puissions comprendre à quel point chacun de nous sommes traversés par certains préjugés. Så återigen är det därför det är så otroligt viktigt att vi alla blir medvetna om att även vi har fördomar. Et pour moi, le travail que nous faisons dans la Fondation, c'est avant tout qu'on puisse s'interpeller chacun de nous. Och inom min stiftelse, det är just det här att vi alla synar oss själva. Parce que très souvent, on a tendance à interpeller les autres, För ofta så kan man peka ut andra, mais on ne s'interpelle jamais soi-même. men man pekar aldrig ut sig själv. Parce que l'idée, quelle est notre responsabilité sur le fait que dans notre société aujourd'hui, perdure le racisme, le sexisme, l'homophobie. Och för att det är ju så i vårt samhälle så härjar rasism, sexism och homofobi. Et ce qui est très intéressant, c'est qu'on peut dénoncer un racisme qui nous touche individuellement, Och det som är lite intressant, att om det handlar om rasism som berör en själv, ja men då kan man lyfta fram den. et continuer à porter des préjugés sexistes, racistes ou homophobes sur d'autres personnes. Samtidigt som jag är från ett annat land Et que vous venez d'une culture différente. och man kommer från en helt annan kultur, Vous pouvez être tout d'un coup déstabilisé parce qu'en fait, vous ne pouvez pas établir l'éducation historique et culturelle que vous avez reçue. kan det vara destabiliserande att man kommer till ett land där man inte längre Et tout d'un coup, vous pouvez vous sentir démuni et ne plus être parent. och att man känner att man inte då kan uppfostra barnen på det sättet. Et donc, ça veut dire si... Ah, excusez-moi. Så att då kan det vara så att man kan inte ha den uppfostra sina barn på ett sådant sätt som man har med sig hemifrån kulturellt. Och det kan vara ganska destabiliserande. Et c'est-à-dire que vous ne pouvez plus transmettre certaines choses. Och man kan inte överföra vissa saker. Et ça peut finir que vous pouvez penser que vous ne servez plus à rien. Och då kan man få en känsla av att man fyller inte längre någon funktion som förälder. D'ailleurs, ça va être plus difficile lorsque vous êtes un homme. Och det är ännu svårare för en man. Parce que historiquement, dans à peu près toutes les cultures,
För rent historiskt, om man i alla kulturer, l'homme représente l'autorité. så är ju mannen den som representerar auktoritet. Et d'ailleurs, dans beaucoup de cultures, l'homme ne représentait que l'autorité. Och i vissa kulturer så var det enda mannen representerade, Et nämligen donc, auktoritet. et donc, effectivement, ça doit être extrêmement déstabilisant. Så därför måste det vara väldigt destabiliserande. Et je me mets à la place des hommes qui sont de culture haute que suédoise. Och jag kan verkligen sätta mig in i hur det känns för männen som kommer från en annan kultur än den svenska. Moi-même, j'aurais été déstabilisé. Jag skulle ha blivit väldigt destabiliserad. Parce qu'il faut effectivement mettre tout un processus nouveau et très rapidement en place. Så man måste väldigt snabbt ta till sig ett helt nytt synsätt. Pour changer certaines habitudes. Och förändra vissa vanor. Pour intégrer des nouveaux concepts. Och för att ta till sig ett annat koncept. Et je me dis aussi que les enfants perçoivent aussi que peut-être qu'ils n'ont pas à être assujettis à une autorité parentale. Och det kan också vara så att barnen väldigt snabbt inser att de faktiskt inte längre behöver utsättas för den här typen av auktoritet från föräldrarna. Moi, je pense que les enfants souvent ne comprennent pas l'importance de la discipline. Jag tror att många barn de förstår inte vikten av disciplin. D'ailleurs, il y a des adultes aussi qui ne comprennent pas l'importance de la Ja, det discipline. finns ju även vuxna som inte förstår hur viktigt det är med disciplin. Mais la discipline, pour moi, c'est la capacité à mettre un cadre bien précis. Och för mig så är disciplin att man sätter upp vissa ramar. Et avoir un cadre bien précis permet justement d'élaborer effectivement la chance de pouvoir faire des choses, mais par contre, qu'il y a des choses qu'on ne fait pas. Och när man sätter upp ramar så å ena sidan så sätter man upp sånt som man kan och får göra, men också vad man inte får göra. Moi, effectivement, je parle d'un point de vue français. Och jag talar ju nu med franskt utgångspunkt. Et tout à l'heure, vous avez dit, on ne peut pas taper les enfants. Jag hörde, du berättade att man får inte slå barn i Sverige. Il faut savoir qu'on peut exiger la discipline sans taper les enfants. Men man kan ju faktiskt utkräva disciplin utan att slå. Mais lorsque il y a discipline, c'est parce qu'aussi il y a confiance dans l'autorité. Men när man utövar disciplin, då innebär det också att man har ett visst förtroende för auktoriteten. Et c'est pour cela que je pense que nous, parents, nous devons effectivement faire en sorte que cette autorité soit respectable et soit respectée. Och jag tror liksom att vi föräldrar, vi måste se till att den här auktoriteten respekteras och är respekterad. Et c'est pour cela que je dis que il faut raconter l'histoire des familles Det är därför man måste berätta sin familjs historia. et exiger le respect de l'histoire de cette famille. Kräva att barnen respekterar familjens historia. Parce que lorsqu'on voit le voyage qui a été fait, För när man ser den resa som gjorts, les difficultés qu'il y a à s'insérer, de svårigheter man haft för att anpassa sig, on doit exiger le respect de tout ça. så måste